ofta det går in. Jag vill se hur snabb den bollen var. 2,5 km/h. 21! Nej! Jag springer snabbare än det där. Springer snabbare än 20 km/h? Det är ganska snabbt. Jag tror jag skulle kunna klocka 30. 30? Ja. Var det Usain Bolt? No. Insane Bolt? Jag tror jag kan springa 30. Inte, really? Inte långt alltså. Ja, ja. Ja, men typ så här maxhastighet på 5 sekunder liksom. Ja. Jag tror jag skulle kunna komma upp i 30. Jag lyckades också under den där streamen sitta och lova att jag skulle kunna bevisa att jag kan springa 30 kilometer i timmen. Och då börjar man tänka så här i efterhand. Har jag sagt för mycket nu? Kan jag verkligen springa 30? Jag har aldrig testat, jag har aldrig mätt hur snabbt jag springer. Så jag vet ju inte ifall jag sitter och ljuger. Så jag tänkte att jag skulle, jag lovade att jag skulle kunna bevisa det. Och sen efter streamen så blev jag lite osäker. Så jag började kolla upp videos på folk som springer just i 30 km i timmen för att se hur snabbt det faktiskt ser ut att vara. Och jag hittade en snubbe som kubbar här. Bredvid en moppe. Och han värmer upp tempo lite grann här först. Här ser vi, nu är de uppe i 30 redan nu. Och jag trodde inte de var uppe i 30 här, för det såg inte så snabbt ut. Men han har ett bra löpsteg den här killen, men det här ser inte så jättesnabbt ut. Det där ser ut som att jag kan springa så här. Det ser liksom ut som att det där kan jag ta. Så där snabbt kan jag springa, tänker jag. Sen ser han ser ut att vara väldigt god fysik, vilket jag inte riktigt är. Sen så hittar jag en annan video på några snubbar som springer på sån här kurv och kommer upp i 30 och firar något så otroligt. Och de här snubbarna, det kanske är svårt att springa på en sån, jag vet inte. Men här ser vi en snubbe, han kubbar som fadderullan, riktig bit där med James. 30,07. Och det, då ser det snabbt ut när han springer. Det där ser riktigt snabbt ut. Det där ser ut som full kaluta. Här har vi en kille som är lite mer min fysik, Matthew Smith. 29,1 år han upp. Han ser ut att vara lite mer min kroppsbyggnad liksom. Det känns som att jag kan det. Det känns som att jag kan ta det här. 2 days later. Vad tror du? Klarar jag det? Aldrig. Tror du jag klarar det? Inga förhoppningar. Tror jag kommer, hur snabbt tror du jag kommer upp? Hur snabbt tror du jag kan springa? Uppåt 10, 20 till 20 kanske. 10 till 20. En tredjedel av det jag tänker försöka mig på. Ja, du säger. Ja, okej. Okay. Ja, då var det dags då. Jag har låtit Josef springa iväg. Ska vi köra för att sen starta experimentet. Två lojala gubbar. Kolla, vad har vi där? Vad var det Pokémon? Värmer den upp? Får man göra det? Slut redan. Ja. Ja men hej. Alltså jag är redan trött. Det är redan slut. Ska vi? Jag tror jag kan. Vad sa du? Du kör runt i rondellen och kommer runt. Jag tror att jag kan hålla tempo ända bort till nästa infart. Tror jag. I 30. Ja, i 30. Så om ni kör rondellen runt. Okej. Okay. Så står jag vid skylten och sen så försöker jag hålla tempo helt enkelt bara. Ja. Så kommer ni att köra i 30. Ja. Okay. All right. Yes. Wish me luck, boys! Good luck! Good luck. All right! The goblin makes his way to the finish line, starting line. Vi har ett sjukhus nära, ifall det behövs. Woo! Är ni redo eller? Se hur man filmar det här för att det ska se bra ut. Kommer den här? Okej. Dags att börja. Shit, vad är mycket som har varit? Någon mätare också kanske. Ja, mätare. Ah! Jag orkar inte. Man klarar det. Imponerande. Wow. Ingen trodde på honom. Fram med era.
papperstussar. Torka tårarna. Han har gjort det. Alltså, hallå? Jag var mycket snabbare och jobbigare än vad jag hade trott. Alltså. Holy shit. Ja, kan vi få en intervju med mästare sprintaren? Jag sa att jag skulle orka med till den här infarten här uppe. Ja. Jag var knappt halvvägs alltså. Nej. Ja, men det var ändå bra. Det var... Ja. Jag kan säga att jag var mitt fulla tempo. Ja. Men jag var... Tyckte ni jag klarade? En bit i alla fall. Jo, ja. Ja. Super nice. Helt slut. Ja. Man märkte när du insåg att det gick snabbare än vad jag trodde. Bara, jag vet inte, okej, okay, jag tänkte att jag skulle komma upp i det tempot innan ni kom. Liksom. Ja. Men jag fick ju gasa på ordentligt. Jo, vad såg det? Jag tänkte att vi skulle typ sakta åka in, alltså upp i farten liksom. Ja. Men du ville köra hårt direkt, så jag gjorde det. Ja, jag blev dyngröj. Jag tänkte du står stilla där vid skylten så här. Ska han inte börja typ komma upp i fart liksom? Ja, jag tror det också. Ja, det var kul. Och 0 till 100. Ja, det är också plan till så här. Men vi kör 2-3 försök, alltså typ så här. Ja. Jag skulle... Det räcker med den där. Jag kommer ju klar för den här månaden. Oh. Thank you.